Nej, ni såg! Ni såg alltihop. Det är hela hejaklacken som är det värsta hindret. Kom innanför dörren. Ja, vi hörde dem. hörde bussen. Nu är det bussen. Spring! Nej, vi körde så lugnt så vi hinner precis. Har du den hoppat? Nej, det gör inte hon heller. Svårt att få mig sådär. Ja. Ska ni hämta kläder? Vi skulle hämta någon. Det kan ni gärna göra. Vi misstänkte det. Frankie kan ni få ta med hem också. Det var väl därför. Jag kan ha lite kul. Nej, han får dåligt till det. Ja. Och det är inte samma vilja. Jag ser inte, han har blivit bra inte i. Inte så roligt. Gör inte så ibland. Prata gärna med honom. Har ni hundar? Jo, men jag tänkte också det. Det var det jag sa först. Sen sa det på vägen hit att jag tror han är hungrig på burkmat. Nej. Om jag känner honom väl. Jag försökte mata förut om ni inte har. Nej, det är ju just inte. Jag försöker inte amma. Läget? Framför allt.